Hur gick det? Bra. Vilket var bäst? Tamling är det nummer ett? Ja. Ja, friståndet är lite roligare ändå. Nej, jag tror inte. Men det ska bara ske. Det ska bara ske? Ja. Och nästa man? Ja. Är du nöjd? Jag tyckte det var bäst. Ja. Ja, så jag är helt okej nöjd med båda. Ja, båda två. Alltså bägge två, det är tamling och trampett då. Ja. Och sen friståendet? Ja, det gick helt okej faktiskt. Det gick okej då. Ja. Det tar man på köpet. Ja. Tycker ni var rätt så duktiga där inne. Så att när man är så högt upp måste det vara jävligt kallt här uppe. Klart.